där. Efter. Oj, vad duktig! Han har varit om. Den där, va? Ja, två före. Gick du undan? 8 sekunder. Som borta alltså. Nej. Nej, inte Lindholm. Det är Lindholm, ja, just det. Det är Marcus som är borta. Ja. Den ska du ha kykt i lekt då. Och steka. Ja, ska jag läsa resultat, va? Ja, just det. Sträcka 7, det är som man ska säga då. En jäkla målkurv. Här kommer den. En efter. Alltså. Klockan är en triva. Den är lite sen. Där. Ja,
Lysande. Sekunder efter match ungefär. Håkan Eriksson, ja.
vara sådär. Grupp 1 bil från mig. Är det Kjell Olofsson? Det är inte gjort det. Det låter ju. Ja. Olofsson också blev. Ja. Det tar det lugnt. Ja. Det var Rådström. Där då. Det är en kronkvist, va? Ja, det är det. Nu då. Birger Gundersen. Ja, det är det. Blåser? Nej, det är inte alls. Vad är det där? Det är Martin, va? Eller? Jaha. Martin Eriksson. Ja, det är svår det. Ja. Nu är det Gundersen. Ja, nu är det norsk. Gasa och styra det. Ja, men det är hela vägen där. Ja. Magnus. Det bör vara det. Det ser hög ut, tror jag. Ja, och det är det. Ser inte ut som en Citroën, tycker jag. Ja, kommer det. Nej, det är inte. Det är inte det. Det är inte det. Anders Rådström. Ja, skitbra när det går ut på väg. Nej. Det var ju...
till Olofsson.
8 sekunder sen. Kolla igen, ja. Tommy märker mig. Ja, det märker. Nästan en minut sen. Kommer en sån där lite mer. Thank you.
Jo, jag gasar nu. Jag ska försöka komma förbi Colin. Det är Colin McRae som ligger 13 sekunder bakom Mats Jonsson. Så det är en riktig klappjakt det här som ska följa. Och vi tittar på klockan så ska det dröja ungefär 20 sekunder innan Colin McRae ska komma hit. Om 4x7.5 km i strålande sol. Sverige på en fjärde plats som ni kanske hörde då inför sista sträckan. Hela 1.46 efter ledande Ryssland. Gick det undan? Efter. Det går fort här. Johan Kanton laddar en hel del. Vi får se. Ska vi inte... Fyra efter bara. Fyra och halv efter. Fyra efter Johan. Bollen har vi skrotat på sträckan. Det kommer han. Ja, det mullrar. 15 efter nu. Där. 17 efter. Oj, vad duktig. Han har varit om. Han åker sakta, vet du. Han har något skit. Han har något skit. Oj, oj, oj.